Idag flaggas det på halv stång i Fryksdalen och jag tror i hela Värmland. Selma Lagerlöf, Värmlands fredare dotter, ska jordfästas i Östra Änterviks kyrka. Jag befinner mig i kyrkan. Processionen från Norrbacka måste vara helt nära nu. Sorgegården ligger bara en knapp mil från kyrkan och tåget utgick klockan 12:30. Det har sakta dragit fram genom det allvarliga, snöiga landskapet. Förbi människor som stod på vägkanten och blottade sina huvuden med den svarta bilen och den vita kistan rullade fram. De sade farväl, dessa människor, och de sade tack. Just denna känsla av stor tacksamhet förefaller mig vara den förhärskande hos alla idag. Den är starkare än sorgen och gör sorgen lättare att bära. Jag tror även för dem som stod Selma Lagerlöf närmast.